på er. Idag är det lördag och klockan är nu 8 på morgonen. Jag sitter och äter frukost. Och tanken är att jag och Manfred ska ses idag och filma lite. Kolla på Carl Stanley. Och sen se Melodifestivalen. Så det blir en händelserik dag idag. Jag sitter och äter banan och stekt ägg, kaffe och sen smoothie. Och sen hade jag tänkt sitta och svara lite på några kommentarer som har kommit in på gårdagens video. Jag tycker det är så gulligt för det är jättemånga som har skrivit och bara jag nominerade ett årets artist och jag bara tack! Men alltså, jag sjunger ju inte in public. Jag må sjunga men jag är ingen artist. Igår filmade inte jag och det är typ lite synd att jag inte filmade för att alltså, let me tell ya. Det var ett strömavbrott i huset igår. Och en sak ska ni veta om mig. Jag är fruktansvärt mörkrädd. För andra kan jag ingenting om teknik. Eller el. Eller materiella utrustningar överhuvudtaget som är kopplade till husets strömtillförsel. Och för det tredje, jag är fucking ensam i det här fucking huset. Förutom min bror som bor några minuter härifrån. Men jag är fortfarande helt själv. Så jag skojar inte när jag säger att jag ringde Patrik 7 gånger igår. Och jag fick igång allting så det funkar ju. Förutom bubbelpoolen. Jag är så glad att jag åker till Thailand på fredag. Jag är så jävla less på snön. Tell me where the good boys go. Speaking of good boys. Jag har tindrat lite när jag varit här i Värmland. Och jag är i chock. Över 3 saker. De enda jag får upp på Tinder här i Värmland. I normen. Det betyder att Tinderutbudet av svenska värmländska pojkar är zero. Den andra saken som jag har tänkt på. Är att alla heter Marius. Är det någon här från Norge som följer mig och kan bekräfta. Att många heter Marius i Norge. Eller så bara dras många Marius till tjejer som heter Sara i Sverige. I don't know. Och det tredje jag tänkt på är att jättemånga ger superlikes. Svenska killar är jättesnåla med superlikes. Men här i bland norrmännen, alltså varje dag får jag typ du har blivit superlikad. Confidence boost, yes. Dock är jag världens tråkigaste människa och svarar aldrig när folk skriver. Ska jag berätta vad en skrev häromdagen? Alltså det var nästan pinsamt. Han skrev på norska. I shit you not. I quote. Kan jag få följa dig hem en dag? Föräldrarna mina sa att jag skulle följa drömmen i mina. Det vill säga. Kan jag få följa med dig hem en dag? För mina föräldrar sagt att jag följer mina drömmar. Honey. No. Jag är som vanligt tidsoptimist. Manfred skrev precis att han börjar åka. Vilket betyder att jag också måste börja åka för vi ska mötas halvvägs. Så ja. Jag ska ge mig ut i snöstormen. För det är faktiskt snöstorm ute. Och det ska bli kul. Så här kan jag vara beredd. Alltså jag vågar inte ut och åka med dem i bilen när det är sånt här väder. Jag tänker bara, skulle jag köra ner diket då vill jag inte ansvar med hundar. Nej, men man tar med det. This is disgusting. The part when I break free. Hej då Manfreds mamma och pappa. Hej då kom fram. Åh, jag rörde dina tänder. Jag är sponsrat, men titta vad jag hittar. Reese's Peanut Butter Cups. Oh my. Peanut Butter Cups. Jag vet. Det var kul. Oh my god, vad hittade du för något? Alltså vet ni, det här är min absoluta favoritchoklad i hela världshistorien. För att jag gillar inte vanlig choklad. Alltså inte SVT tar det här materialet nu och bara, det här är sponsrat. Ja men alltså,
Vill ni sponsra mig, varsågod. Hershey's, contact me, Star Songbird. Sen verkligen trycka upp i kameran så här. Men om vi visar den här samtidigt så är det så här. Man får inte visa två choklad samtidigt ifall det är sponsrat. Så nu förstår ni, det här är inte sponsrat. Okay. Vi bara älskar choklad. Men this is my favorite chocolate ever. Hershey's, call me. Yes, thank you. Alltså det är vit choklad med så här, typ Oreos kakbitar i. Alltså allvarligt, det här är livet. Alltså gud vad vi hänger vid amerikanska hyllan. Varför har jag aldrig sett den här? Ska vi be Sasha skicka lite amerikansk godis till oss eller? Och så gör vi en video. Eller ska vi göra en video nu när vi gör eller när vi är. Vi kan göra reaction i den här vloggen. Hershey's. Den här ser god ut. Ska vi köpa? Ja. Ska vi det på riktigt? Ja, varför inte? Men då köper vi en fluff också va? Bubblegum. Det där är, vad är det? Marshmallow. Ja. Men då måste man ju göra någonting av det. Oh my god. Kolla storleken på de här. Oh my god. Alltså ser du storleken på de här? These are huge. Det är väl sjukt. Det är bara oh my god. Jag menar, det här kan jag kucka långt. Testa göra amerikansk pannkakor. Ja, gör det. Det är skitkul. Amerikansk style pancake mix. Gör en kucka lång med den. Men ska vi köpa lite grejer här? Ja, det gör vi. Vi kör. Jag är hungrig. Jag är hungrig. Och det dödar mig. Alltså. Okej, jag känner mig så jävla badass just nu. Du kan ju inte berätta. Du kan ju inte berätta att du köpte ut mig. Det var 18-årsgräns på det här Coopet för att köpa energidricka. Så jag köpte ut energidricka åt Manfred. Men det är ju egentligen 15-årsgräns. Alltså egentligen enligt lag tror jag det är 15-årsgräns. Ja, det är det. Inte bara, vi kan ju inte åka fast för dig. Polisen kan ju inte komma och liksom. Polisen, om ni ser det här. To be fair så är det faktiskt 15 års gräns på energidryck i andra affärer. Så olaglig är jag inte. Jo. Patrik! Han är jättekameraskygg. Men det var jättemånga som undrade vem Patrik var i min senaste video. Patrik! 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 Hej. Just nu så håller vi på och fixar i ordning lite för kommande videos som ska filmas. Och jag jobbar. Och Manfred jobbar. Va? Ja, jag satt honom med arbete. Han plockar in grejer i kylskåpet. Jag måste vara den bästa mannen du har haft. Helt ärligt, ja. Eller hur många har du haft förresten? Alltså, som jag har haft ett förhållande med. Ja. En. Är det jag? Nej. Va? Har du haft fler? Ja. High five! Yeah. Alltså förstår du när jag gifter mig vilken bra människa. Jag kommer typ fixa hela huset. Jag kommer vara den som gör allt. Jag kommer aldrig gifta mig på nu men. Jag bara kontaktar någon. Vill du inte gifta dig? Jo men tror du det kommer hända eller? Ja. Titta på mig, lyssna på mig. Nej Manfred, säg inte. Jag skojar, jag ska gifta mig imorgon med Sara. We're in the making av Manfreds video. Alltså det här kommer bli en så bra video Sara. Alltså faktiskt. Och din video också såklart. Men, ja, men alltså min är mysig men den här är jätterolig. Den är skitrolig att filma så jag hoppas att ni verkligen tycker om den här. Den kommer komma upp imorgon. It's gonna be incredible. Den här videon som vi håller på att filma nu kommer komma upp på Manfreds kanal klockan 7 imorgon. Mm, precis, imorgon. Ja, imorgon. På måndag alltså. Måndag 19.00 Manfreds kanal. Och så kommer även min video upp samtidigt på min kanal. It's gonna be amazing. Ja. Och det kommer komma en torsdagsvlogg så don't worry. Det är roligt. Nu ska vi vara effektiva. Nu ska vi jobba lite. Ja. Hej kompisar, ja. Du är så blöt. Jag kom in på något ställe. Då var det en tant som hade tre taxar. Tycker inte det är det här. Vem fan köper tre taxar? Karl! Vad bra du var. Tack Sara. Vad snällt. Jag skrattade. Jag skrattar för sig. Jag sa det tidigare i den här vloggen. Att det räcker med att du säger att smör är mjukt när man skrattar. Smör är mjukt? Ja. Det låter lite roligt. Det här är ju en hit. Ja, det här är en riktigt bra låt. Det här är en så sjukt bra låt. Mamma, jag älskar dig ju bäst. Jag tyckte om Lisa också. Lisa var bra. Ja, Lisa
var fan skitbra. Ja, hon också. Alltså det är ju hon Oskar som. Alltså Lisa och Oskar går till final. Det är bra, men mark my words. Den här gången har jag fan rätt och då är det Lisa och Oskar som går till final. Åh, kolla vad glad han är. Men alltså gulle. Gulli. Oskar gick till final. Oskar gick till final. Han är så himla glad. Bidrag nummer 2 som går till finalen är Lisa. I'm really happy for you guys. Jag var så glad. Nu ska vi ut och bada badtunna. Det ska bli roligt. Tja, jag är i. Och det är skönt. Alltså fy pip, vad skönt det här är då. 39 graders pool. Here I come. Hello. Nu är vi inne igen efter en ganska lång stund faktiskt i badtunnan, jacuzzin, bubbelpoolen, kallar vad ni vill. Och klockan är jättemycket. Och jag tror att vi ska gå och lägga oss alldeles strax. Jag tänkte faktiskt avsluta dagens vlogg här. Och därmed avsluta hela min vloggvecka. Tack så mycket för alla som har kollat. Och för att ni har prenumererat på min kanal. Och för att ni har prenumererat på Manfred, säger han här i bakgrunden på toaletten. Alltså jag pratade verkligen lågt för jag trodde inte du skulle höra. Ja. Tack så mycket för att ni har gillat alla videos jag lagt upp den här veckan och kommenterat och prenumererat och ja, för att ni har hängt med på min vloggvecka. Godnatt nu hörni. Hejdå! Just det, glöm inte att kolla in här på kanalen klockan 7 imorgon. Hejdå! Hejdå!